kryptovalutan Bitcoin faller tillbaka ordentligt och handlas nu på de lägsta nivåerna sedan i april. På lite drygt en månad är priset ner närmare 30% och liknande nedgångar syns för många andra kryptovalutor idag. För att prata mer om nedgångarna och prisutvecklingen framåt har vi med oss Virtunes vd Christoffer Kock. Varmt välkommen hit. Tack så mycket, roligt att vara här. Ja, väldigt kul att du kunde komma hit. Som sagt, vi ser rätt stora nedgångar för många kryptovalutor idag. Vad ligger bakom det här? Ja, nej men precis. Så vi har ju sett en nedåtgående spiral här nu i ett antal veckor där Bitcoin är ner ungefär nästan 30% sedan sin tidigare rekordnivå som nåddes i början på oktober. Och jag skulle väl lyfta 3 olika faktorer som jag anser vara kopplade till den nedgång vi ser just nu. Den första var att vi den 10 oktober så hade vi den största likvideringshändelsen i kryptomarknadens historia. Och bara kort för att bryta ner vad det innebär så är det viktigt att känna till att många traders av olika slag, både privatpersoner och institutionella aktörer, handlar en hel del med hävstång i krypto för en utökad exponering. Och det vi såg då var att ett ungefär 18-19 miljoner dollar i nominellt värde blev fullkomligt likviderat, vilket skapade chockvågor i marknaden med väldigt, väldigt stora nedgångar just den 10 oktober. Så det gjorde var ju dels att det skapade en hel del osäkerhet i marknaden, men också att väldigt mycket likviditet försvann. Och det är fortsatt det som vi ser att marknaden nu försöker repa sig ifrån och hitta sitt nya fotfäste. Och det brukar oftast det kan ta ett par månader innan vi ser att marknaden återhämtar sig från en sån typ av händelse. Så det är den första. Den andra delen är kopplat till att den amerikanska statsapparaten har ju haft en rekordlång nedstängning där avsaknad av rapporter med mera och även med efterföljning av lägre likviditet i marknaden också skapar osäkerhet. Tittar man på kryptomarknadens Fear and Greed Index så står det just nu i Extreme Fear. Den tredje delen är ju också att kryptomarknaden ses ju i det stora hela fortsatt som en risk-on-tillgång som såklart gynnas av lägre räntor. Och många har ju under en längre tid förväntat sig att vi ska få en räntesänkning från Fed här nu i december. Tittar vi på polymarket nu så är det ju större chans att räntan förblir oförändrad. Så jag skulle säga att det är de delarna nu som skapar en hel del osäkerhet och därmed volatilitet i kryptomarknaden. Vi har i bild just nu en graf som visar hur stor sannolikheten är för en sänkning i december, som det är nu mer sannolikt att det inte blir en sänkning som du var inne på. Men hur känsligt skulle du säga att bitcoinpriset generellt sett är för den amerikanska räntan? Jag menar om vi nu får in data som kan stödja att det blir en sänkning, borde det i så fall tala positivt för bitcoinpriset? Absolut. Jag skulle säga att på kort sikt så kommer bitcoin och övriga kryptomarknader svara väldigt positivt om det visar sig att vi får en räntesänkning i december. Skulle man däremot titta på vad bitcoin är så när vi är ute och utbildar marknaden så talar vi om att bitcoin är det digitala guldet och en store of value-tillgång som ska fungera som en hedge i oroliga tider. Så jag skulle säga att över en längre tidshorisont så har räntebeskedet en mindre betydelse. Men på kort sikt så har det absolut en viktig betydelse. Vi får se ifall det blir några förändringar där. Men nu när vi ser de här fallen, vad märker ni av från era kunder skulle du säga just nu? Är man mer skeptisk gentemot krypto eller är man mer positiv på lång sikt så att säga? Ja, men jättebra fråga. Och jag tror att även om vi ser väldigt mycket volatilitet nu så kan man konstatera att den nedgången vi nu har sett är faktiskt det är den näst största nedgången sedan de börshandlade fonderna för bitcoin lanserades i januari i fjol. Och den trenden vi ser som är intressant just i den stökiga marknaden vi just nu har är att vi menar att det fundamentala har aldrig någonsin varit starkare för krypto. Vi ser regulatoriska medvindar i många håll, inte minst i USA. Vi ser att Luxemburg har investerat i bitcoin via sin statliga investeringsfond. Vi ser att Texas har investerat $10 miljoner i bitcoin. Vi ser att Tjeckiens centralbank har gjort en första investering i bitcoin. Tittar man också på antalet bitcoin-holder som håller mer än 1000 bitcoin, som man oftast i kryptosammanhang kallar bitcoin-valar, så har den mängden sådana stora bitcoin-holders faktiskt ökat den senaste tiden. Så det visar verkligen att mycket institutionellt kapital är på väg in. Det vi på Virtunes ser i våra produkter så ser vi faktiskt att
Vi ser fortsatt starka inflöden. Bara om man tar just när vi hade det här stora likvideringshändelsen den 10 oktober så såg vi väldigt kraftfulla inflöden. Så vi ser att många investerare har varit med förut och blivit mer sofistikerade och vana med den volatiliteten krypto faktiskt kan inneha och tar tillfället att ackumulera. Men just de regulatoriska förändringarna och medvinden som du ändå nämner här, när vi ser den, skulle du säga att det talar för att volatiliteten på kryptomarknaden inte kommer vara lika hög framöver? Ja, det gör det. Och tittar man på Bitcoins volatilitetsgraf så ser vi också att volatiliteten successivt har rört sig neråt. Och för att ta ett exempel som återigen visar hur mycket institutionellt kapital som faktiskt är på väg in, så tar vi BlackRocks Bitcoin ETF som är den största fonden för Bitcoin i världen. Så hade de i inledningen av 2024 ungefär 80% av kapitalet som kom från privatpersoner, 20% från institutionella. Nu ungefär 1,5 år senare står den siffran på 50-50. Och när mer långsiktigt kapital kommer in som inte är lika känsliga för tillfällig volatilitet så förväntas det fortsatt att sänka volatiliteten. Mm. Du nämnde tidigare här vad som har drivit den nedgång vi ändå har sett den senaste tiden. Om vi blickar lite framåt nu, vad kommer behöva hända för att den här nedgången ska bromsas in? Vad blir avgörande de kommande veckorna här? Jag tror att det är flera delar. Jag tror dels att marknaden behöver... Jag tror det vi ofta ser här i alla marknader, men i synnerhet i krypto, är att saker och ting prisas in i förtid. Det kryptomarknaden ogillar mest är oklarhet, så att när räntebeskedet har kommit, oavsett utfall, så tror jag att marknaden kommer också därefter kunna anpassa sig efter det. Men jag tror att det vi ser just nu i USA är att man har godkänt börshandlade fonder för andra kryptotillgångar, där vi har Solana och XRP, och det har varit de mest framgångsrika ETF-lanseringarna i år i USA. En annan viktig del också som många väntar på i amerikansk marknad är att det håller just nu på att ta fram ett omfattande kryptoregelverk som många hade hoppats på skulle klubbas i december. Det kommer skjutas in till nästa år. Så vi tror att när det regelverket faller på plats så kommer det skapa ytterligare regulatorisk klarhet som kommer gynna krypto. Men det vi också ser är att allt fler banker, både i Europa och i andra delar av världen, börjar öppna upp för krypto på olika sätt. Både att man kan investera i krypto genom börshandlade produkter, som vi även ser här från banker i Sverige, men också användning av stablecoins med mera. Så i takt med att den acceptansen fortsätter att accelerera så tror vi också att det kommer gynna kryptomarknadens tillväxt. Så en hel del som ändå talar för här, men jag menar med tanke på de rörelser vi har sett ändå, du tror inte att investerare avskräcks från att gå in i krypto med tanke på det? Nej, jag tror att det givetvis så skapar det en hel del osäkerhet när vi har de här volatila stunderna. Sen ska man komma ihåg att krypto har ju varit ett väldigt volatilt tillgångsslag i många år. Så att det är ju ingenting nytt, utan vi ser att det finns många som tar tillfället i akt att ackumulera. Sen såklart på längre sikt, för att Bitcoin som tillgångslag och andra tillgångar ska kunna integreras i allt fler institutionella portföljer, så krävs det att volatiliteten är på väg ner. Men vi tycker att allting helt klart går åt rätt håll. Så om du avslutningsvis får säga var Bitcoinpriset står om ett år, vad säger du då? Ja, det är en bra fråga. Vi på Vertian ställer inte ut några prisprognoser, men ska jag peka på några officiella prisestimat som finns ute i marknaden, så har vi bland annat Standard Chartered som gick ut med en väldigt offensiv att Bitcoin ska nå $200,000 i slutet på det här året. Det är ju väldigt, väldigt långt ifrån nu, som vi känner till. Men JP Morgan, världens största investmentbank, har också gått ut med att man tror att Bitcoin ska kunna nå $170,000 inom 12 månader. Så Bitcoin på väg mot nya rekordnivåer helt enkelt. Det får bli slutordet från dig, Christoffer Kock. Tack för att du kunde komma hit. Tack så mycket.